27 år gammal, flyttat, fyller 28 här ja. Flyttat till Sverige, gjorde 40 matcher i Norrköping innan han nu blev proffs. Då han totalt 140-150 matcher bakom sig. Det ser ut som Nevers fortsätter på samma taktiken sen. Behöver att komma in och slå på halvdistans och infight. Nevers har ju fått order om att plocka upp från början. Ah, ah, bra vänster, kliver han in med en krok. Så går han själv på en uppercut, men han täckte sig rätt bra. Stormar Nevers fram, sätter svensken under press. Ja, han har varit framgångsrik nu i öppningsminut igen, akkurat som han var i första runde. Och Lohan får inte passerat uppercutten och inte heller de efterföljande krokarna. Må försöka vara först ute Lohan, inte överlåta några initiativ här. Britten jobbar lite grann i rusher, kommer plötsligt stormande och räker iväg. Bra vänster. Däremellan så lugnar det hela ner sig betydligt och då kan Lohan jobba in sig i fighten som han gör här faktiskt. Bra igen. Ja, fin höjd också. Ja, det är Lohan som träffar då. Ja, visst, krokar utifrån, uppercut. Underifrån Bellangard. Och det står och väger. Och det är frågan om vem som har mest arsenal här nu. Och det är Lohan som har nu. Träffar mest. Det är precis i träffarna. Och så har han potte tätt i dubbelkart så Nevers inte. Och ja, skadet till också. Blir lite sådär. Den typen av boxning så blir det en och annan skalle. Han boxar bra nu. Och han täcker sig fördömligt när han är ansatt. Inte den stora träffprocenten där precis. Han fick inte in mycket men han var ändå han som jobbade och slet. Och nu driver han britten framför sig. Ja, det är bra, det är bra. Och Nevers är i hårt värld nu. Klarar inte tempo till Morina. Sätter upp på dem för rak vänster, rak höger. Har gjort det mycket bra. Men går han in. Handskarna tätt för huvudet och lite för mycket skalle. Det finns en risk för att han kan få Tony Walker på sig för det där. Pisker in höger på gött i kroppen. Faktum är att Kenny Nevers ser lite trött ut. Jo, han gör det. Han har fått många harda kroppsstöt nu. Och Walker lar dem ju fighta då, Olof. Ja, visst. Man får skjuta sig själva hela tiden. Jag tror inte han har gjort man ett enda ingripa. Och Nevers försöker sig med en lång uppercut, men går direkt till garden. Fin runde till Morina. Ja, den måste han ju ta, va? Då har vi in hos Leffe och Lohan. Och vad säger Karlsson? Går inte att plocka upp ljudet tyvärr från hörnan. Och här ser ni vaselinet i vänsterhanden på sekunden. Och så ligger han med topsen och trycker in över vänster ögonbryn. Så nu har han fått ett cut till väl? Ja. Och det andra satt över höger tror jag. Nej, det var akkurat i, det var det. Ja, okay. I hörnet där. Jag ser den fina höjra och den vänstra hocken. Som vi ser så här Nevers ute och kör här. Klarar inte detta fina tempo som Lohan sätter upp. Precis fin boxing. Fick en vänsterpropp rätt över näsan där. Näserot.